Ja, det väntas fortsatt svalt, växlande och allmänt ostadigt väder. Och under helgen så kommer också en front med lite kraftigare ihållande regn röra sig åt nordost över landet. I eftermiddag växlande molnighet och här och var någon skur. Och i samband med skurarna kan det också förekomma någon åskknall. Under kvällen sen så består skurarna på många håll i landet, men i natt så spricker det upp och det blir en ganska solig start över Norrland imorgon bitti. Samtidigt så har vi den här fronten på ingång från sydväst. Den kommer väl nå in över västkusten någon gång på sena förmiddagen och kan då ge lite större mängder. I övriga landet växlande molnighet och någon skur. Kan också förekomma inslag av åska i samband med den här fronten samt på enstaka platser längre norrut. Temperatur imorgon allmänt 12-17 grader, men lägre i fjällen samt i samband med kraftigt regn. Under eftermiddagen, kvällen och natten sen så fortsätter den här fronten att röra sig åt nordost över landet. Det spricker återigen upp över Norrland som går en ny solig morgon till mötes. Men fronten den fortsätter avancera norrut och rör sig in över södra och mellersta Norrland under eftermiddagen. Utanför den här frontzonen växlande molnighet och skurar som framförallt här ut med västkusten kan vara kraftiga. Temperaturen på söndag den landar åter på 12-17 grader men något lägre i samband med regn.